de rika de kan, det är lätt att skita när arslet är fullt. De rika de kan, det är lätt att skita när arslet är fullt. När det ska till att lönen förhandlas, vad får väl vi? När arbete ska till pengar förvandlas, hur stor valutan står den dig bi? Ack, svensk näringslivs intresseorganisation vet att besörja den kapitalackumulation som krävs för att smörja de giriga hjulan och hålla populasen långt utanför vestibulan. De rika de kan, det är lätt att skita när arslet är fullt. De rika de kan, det är lätt att skita när arslet är fullt. Realsänkning av våran livsstandard, det har vi fått. Sen 70-talet, för där tog det stopp. Där var vår topp, men sen tog det stopp. Medan vinster är större än någonsin förr. Men var tog de vägen, genom vilken dörr? Har de vandrat iväg till aktiespekulanter? Mer värde sugs upp från alla håll och kanter. De rika de kan, det är lätt att skita när arslet är fullt. De rika de kan, det är lätt att skita när arslet är fullt. Underklass, mellanskikt, överklass, det var fasligt ur vår samhällspyramid. Tycks vara felvänd och trasig. Det behövs restaurering och reparation som rimmar så lägligt på revolution. Parasitens natur är att leva på andra, leva på oss. Känner den övertag likt en hund, då vågar den slåss, ja då vill den slåss. Hur många nedskärningar kan vi svälja? De rika har råd att slippa att välja. Utan fallskärm vi dansar varsam på pottkanten, men de skrattar hela vägen till banken. De rika de kan, det är lätt att skita när arslet är fullt. De rika de kan, det är lätt att skita när arslet är fullt.